Start om 5 minuter. 5 minuter till start. Starten har gått i dagens första lopp utöver ponnyloppet där vi har 4 Mimi Dynamite på väg mot täten. Utifrån kommer 5 Decker, längre ut också 8 Marion. Invändigt läge 2 Göttmals Joe. Följde bakom av ett Järve. Kvar i tredje spår 8 Marion på väg att backa sig sist. 3 Bottnas Governor följer längre ner i andra spår. Invändigt 9 Hallas Dennis, följd av 10 Sixten Blixten och 7 Joanna Baker. Men där framme i täten upp till 500 meters passering. Vi har 4 Mimi Dynamite som kommer dit på 1.15. Galopp för 7 Joanna Baker. Ryggledaren 2 Göttmals Joe. 3 på innen 1 Jerry V. Först ytter 4-5 Decker. Följde bakom av 6 Diskvalificerad nummer 7, Joanna Baker, Felicia Molin. Nummer 6, G.A. Spency, följer som tvåa i andra spår, tredje ytter för 3, Bottnas Governor. 4, Mimi Dynamite fram i täten, kommer upp för att passera 1000 meter. 4, Mimi Dynamite varvar i underkant, 1.17. Där på utsidan 5 Decker, andra ytter 6 G.A. Spency, tredje ytter 3 Bottnas Governor, ryggledaren 2 Göttmals Joe. Följt av ett Järve, 9 Hallas Dennis, 10 Sixten Blixten, 8 Marion. Ut då på den sista bortre långsidan. Vi har 4 Mimi Dynamite fram i täten, längden före 2 Göttmals Joe. Då provar i tredje 3 Bottnas Governor. Som är på gång här via tredje spår. Vi har 4 Mimi Dynamite. Strax med 3 Bottnas Governor på utsidan. Följd därom av nummer 2 Göttmals Joe, invändigt 1 Jerry V. På gång också 6 G.A. Spency. In i sista sväng. 3 Bottnas Governor uppvaktar 4 Mimi Dynamite. Det är när vi kommer här i utgången av den sista svängen. Vi har 2 Göttmals Joe där bakom som är på väg att få fritt fram.
Vid upploppets början, 4 Mimi Dynamite. Har dryga längden till god och provar i mitt i banan. Gör 2 Göttmals Joe. 4 Mimi Dynamite är framme, ser ut och har det hela under fullständig kontroll sista biten. Julia Nilsson, 4 Mimi Dynamite. Tiden 16.00. Gratulerar till seger. Grattis, Julia. Tack så mycket. Hur kändes det här? Det kändes väldigt bra. Det såg fint ut. Det var inte oroligt att förbyggen ramlade ner. Nej, det kände jag faktiskt aldrig så. Ja, men då var det värt resan från Karlstad. Absolut. Då får du köra försiktigt hem. Och grattis igen.